Okej, nu ska jag förbereda lite för labben som handlar om encelliga eukaryota organismer. Och jag har varit och hämtat vatten från dammen utanför orangeriet i Botaniska trädgården. Så då har jag tagit vatten från ytan och vatten från botten. Så i det här vattnet så finns det nu en massa organismer, så celler, encelliga organismer. Och det jag tänkte göra nu är att försöka centrifugera ner de här så vi får en högre koncentration av organismer. Så, kör igång. Så då har jag två stycken rör. Skaka lite så det blir en jämn fördelning av saker. Fyller upp röret. Sätter i det i centrifugen. Samma sak med andra röret. Så kör vi en minut. Sen häller jag av det mesta här. Nu är de flesta cellerna här i botten. Så då häller jag av slaskvattnet. Sparar någonting sånt där. Samma sak med andra röret. Här från botten, så då ser man att det är lite mer gojs där. Så, sen är det bara att fylla upp och köra vidare. Så jag kommer göra det här kanske 5 gånger tills jag ser att det blir en skaplig mängd med saker. Så det finns någonting att titta på i mikroskopet. Okej, då har vi börjat kolla här då. Och här har jag alltså vatten från ytan. Och då kan det se ut någonting sånt här, ganska glest med celler. Men ni kan se några flagellater som simmar omkring här. Och flagellater, det är alltså organismer som har en eller ett fåtal flageller. Här kan vi återigen se några flagellater. Och sen är det förmodligen någon typ av grön alg i de här stora gröna sakerna i mitten. Här ser vi förmodligen en släkting till Volvox, alltså också en grön alg. Och då ser ni att de enskilda cellerna har flageller som sticker ut. Så det här är mer en koloni av celler. Simmar omkring sådär. Ytterligare en grön alg. Den här rör sig inte så mycket.
Ja, ni får ursäkta min dåliga kamerateknik här, men... just det. Här har vi en guldalg. Och det är alltså också en alg, men det är inte en släkting till grönalgerna, utan de här hör hemma i en annan del av livets träd. Heterokonta. Och det här är förmodligen en art som tillhör släktet Dinobrion. Och de bildar också kolonier. Och är också alger alltså, så de får sin energi från solljuset. Om man zoomar in ännu mer så ser det ut så här. Och här kan man se att de har också flageller som sticker ut. Och här tänkte jag bara visa en samling av olika celler, och det är förmodligen mest grönalger här, men det är lite blandat. Så kan man se dem ganska bra på nära håll och se lite vad som finns inuti de här cellerna. Och nu har jag bytt vattenprov, så nu tittar vi på botten. Och det första ni ser här, det här är på lägsta förstoringen. Så här ser ni att det är ganska mycket smuts eller dött organiskt material. Så de här stora bruna grejerna här i är alltså inte levande saker. Däremot hittar jag någonting här i mitten som vi ska försöka zooma in på. Och en sån här borde ni ha sett på era färdiga slides som ni tittade på tidigare. Och det här är en kiselalg som också tillhör den stora gruppen heterokonta och alltså släkt med guldalger och inte släkt med grönalger. Och kiselalger har ju det här skalet, så man kan se lite av kristallstrukturen här när man fokuserar upp och ner. Finns det lite annat smått och gott? Här har vi återigen de här grönalgerna som simmar omkring. Små kolonier. Och här i mitten har vi någonting. Här ja. Som jag inte är helt säker på vad det är. Men det ser ut som någon typ av ciliat. Eftersom den har massa korta sån här cilier. Som sticker ut. I alla fall på ena sidan. Här har vi återigen en flagellat. Gissningsvis en grönalg. Det skulle kunna vara någon typ av ögondjurssläkting det här. För det finns någonting här i mitten som ser ut som en ögonfläck. Men exakt vad det är vågar jag inte svära på. Helhetsbild med mycket gott och blandat. Och sen tänkte jag zooma in här på en specifik sak. Så här kan vi se två stycken avlånga grönalger. Och då har vi den övre här. Mer som en pinne. Kolonier av celler som sitter på rad. Och den undre här. Är en så kallad månalg. Och då är vi i gruppen karofyta, vilket är systergrupp till grönalger och landväxter. Så den här är alltså släkt med våra landväxter. Har en väldigt typisk form, så de är väldigt lätta att känna igen. Ganska vanliga alger de här.
Sen ser ni här någonting i mitten. Och det är en dinoflagellat. Se om den börjar röra lite på sig. Där någonting. Och då kan man se att den har det här pansaret. Med någon slags skåra i mitten där flagellen ibland sitter. Men här kan man se att flagellen är ute och viftar omkring. Så ser den ut.